Nordic Hardwares rapportering av CES 2015 presenteras av NetOnNet och LG. En oförstörbar CPU-kylare. Det är vad Capthorn Systems, en amerikansk tillverkare, lovar. Man har presenterat deras nya modell Capthorn MP1240. Tyvärr har den inte hunnit hit till mässan. UPS, ja, de här bolagen har tappat bort den. Men här är föregångaren MP1120. Och det här är alltså en vanlig CPU-kylare som kommer att använda sig av förugningsteknik för att på ett mycket effektivare sätt kyla din CPU, din dator. Man har här ett system on display för att visa hur den här tekniken fungerar. Det är tyvärr helt omöjligt att fånga bra på kamera, men man ser här hur vätskan i kylaren förångas och den här reaktionen är så pass energikraftfull så att du kan kyla, ja, riktigt kraftfulla CPUer på ett väldigt effektivt sätt. Som vi ser så är det ingen stor kylare handlar om, men den ska ändå inte ha några som helst problem med att kyla även kraftfulla CPUer vid överklockade frekvenser. Det går att köra den här kylan passivt och det går även att ha en fläkt på den om du kommer över 50 watt, men då även kunna hålla sig vid låga RPM och en låg ljudnivå, men ändå då få en riktigt effektiv kylning. Det som är ganska häftigt med den här kylaren, det är hur den tillverkas och just det här faktumet att den är mer eller mindre oförstörbar. Det är så att för att få till den här legeringen som man har här, vi kan ta upp en liten bit här där man visar hur materialet ser ut som man använder sig av när man skapar den här kylaren. Man använder sig av sprängsvetsning för att sammanfoga koppar, rostfritt stål och aluminium i en enda metall. Och vi ser här en video som man visar hur man då helt enkelt spränger ihop de här metallerna och det skapar en ensam metall, en metall med tre olika legeringar som är mer eller mindre oförstörbar. Det som också är unikt är att man har satt dit ett glas här just för att se hur den här tekniken fungerar och det är ingen billig historia. Vi pratar om över $100 per tillverkad kylare bara för att kunna få in det här glaset här och det är också därför man har rostfritt stål i den här kylaren så att man ska kunna fästa det här glaset på ett effektivt sätt. Capthorn har alltså presenterat nu en ny modell av den här kylaren och den stora skillnaden är då att den är betydligt större, själva radiatordelen. Och den kommer vara på 260 mm bredd medan den här är 160 mm i bredd. Om ni tycker att det här låter ganska dyrt med typ sprängsvetsning och grejer så är det för att det låter dyrt för det är dyrt. Runt $249 kostar den här kylaren, alltså bara den här singelvarianten som du kan ha en fläkt på. Tar du den större varianten som man nu har lanserat till CES 2015 så kommer den att ligga på $299. Capthorn menar att den här tål hur mycket stryk som helst. Den har en livslängd som kan gå upp till 100 år. Vätskan är helt ofarlig. Den är inte ledande på något sätt och du köper en sån här kylare sen kan du använda den hela livet. Det är i alla fall deras sale pitch. Och att den är då väldigt effektiv så du kan nå en hög effektiv kylning även med en fläkt till låga varvtal och låg ljudnivå. Så att vi får se nu hur Capthorn lyckas, men det är spännande att se lite ny innovation inom kylarmarknaden med deras förångningskylare. Alltså, G-Sync och 4K-upplösning är inte dåligt.